Vad nöjd jag är. Ja, ah, det var så jävla bra. Det var så att du vill se mer av mig när jag är ute och fiskar. Så är jag med i ett fisketeam som heter Team Underdogs. Och det hittar du lätt här i beskrivningen under. Kan jag länka till våran YouTube-kanal och även våran Instagram-sida. Där kommer du kunna följa när vi är ute med den här båten. Och förmodligen kommer dra en jäkla massa fisk här framöver. Men gör så. Glöm inte att trycka på prenumerera. Klicka på den här lilla klockan så får du notiser om när jag har lagt upp nya grejer på den här kanalen. Och även på Team Underdogs kanal. Men annars så får jag tacka för mig. Här är mitt bygge. Lycka till med ditt. Tja!